Ja, då var det snart dags för Lidingöloppet! 30 tuffa men härliga kilometer i böljande terräng. Ja, de här dagarna inför loppet, hur ska man tänka med kolhydratuppladdningen? Jag tycker att man dagarna inför ska äta så normalt som man bara kan, att man fortsätter att röra på kroppen. Men dagen innan så lägger man till i form av en dryck, man fortsätter att äta normalt, men man dricker kolhydrater och då tycker jag det bästa alternativet är att använda sig utav en sån här typ av carboloder eller en sportdryck med lite högre mängd kolhydrater i och så lägger man till den mellan måltiderna och fyller på med lite extra kolhydrater i en enkel form. På tävlingsdagen så tycker jag att man ska kliva upp, göra sig i ordning och sen äter man sin vanliga frukost fyra timmar innan start och det är för att magen ska få möjlighet att kunna smälta den här maten. Den energi som man förlitar sig på tiden fram till start tycker jag ska vara sporttryck och eventuellt kanske någon gel för att man ska hålla blodsockernivåerna och hålla sig pigg när man står vid startlinjen. Alltså, ingen mer mat innan start för att magen ska få vila och att vi har så bra chanser som möjligt att prestera vårt allra bästa och att inte magen är det störande momentet när vi ska ta oss runt banan på Lidingö. Noll! Ingenting! Du ska ha med dig så lite som möjligt när du tar dig runt Lidingöloppet därför att det finns bra vätskestationer och vätska är bland det tyngsta som du kan bära med dig. Men har du den här gelen eller den här energikakan som du verkligen själv tycker är din räddningsplanka när det börjar gå riktigt tungt den ska du ha med dig i ett litet flippelt som du har runt midjan. Tänk också på att alla saker som du springer i är saker som du har sprungit i förut, det vill säga inga nya löparskor, Inga nya löparlinnen eller nya shorts som kan ge problem som du inte ens visste att de fanns genom nya skavsår eller liknande. Ja, det enda sakerna som jag tycker att man faktiskt kan satsa på att ha helt nya när man springer Lidingöloppet, det är kanske en keps eller en mussa på huvudet och handskar på händerna. Men så långt skulle jag faktiskt sträcka mig, till och med strumporna skulle jag säga att man ska testat innan man ger sig iväg. Och glöm inte att det ofta blir mycket varmare än vad du tror när du väl börjar springa. Så ha kläder som är lätta att ta av och på under loppets gång. Och om det är en riktigt kylig dag där i slutet av september, ja, då kan det vara bra att ha ett par tunna vantar och en mössa på huvudet som är lätt att stoppa undan när värmen börjar dyka upp i de branta backarna kring bosen. Ja, den kroppsdel som man ska se till att ta allra bäst hand om inför Lidingöloppet, det är fötterna. Här ska man smörja in fötterna med en mjukgörande salva innan loppet för att huden ska kunna bli mer elastisk och stå emot skavsår lite bättre. Man klipper också alla tånaglar så att man undviker nageltrång och irriterande inkilade naglar i tån bredvid. Om man inte är van vid att tejpa sina fötter så tycker jag inte att man ska göra det. Därför att det är en större risk för skavsår om plåstret skulle lossna under loppets gång så blir skavsåren ännu värre än om du skulle ha sprungit helt utan tejp. Det man också kan tänka på är att smörja in andra delar av kroppen där risken för skavsår är stor. Och då smörjer man in med en mjukgörande salva. Till exempel om man springer i shorts så kan det vara bra att smörja in ljumskarna och insidan på låren för att undvika skavsår. Eller om man springer i linne så kan man smörja in här, vid linneskanten där man också kan få ordentliga skavsår. Och för er killar, glöm inte bort att tejpa bröstvårtorna. För att undvika skavsår på den tunna huden som finns på bröstvårtorna så sätter man en liten tejpbit över. Det kan göra att man undviker mycket besvär och smärta under och efter loppet.